kan den här åka skidor? Ja, kanske folk. Nej. Du skulle inte köra så fort, Isak. Thank you.
Thank you.
Det är soppen och backen, va? Ja, jag hoppas det. Sprint, jaha ja. Ja, precis, jag tänkte. Du får gå om nu. Jag tror jag tänkte att jag ska vinna sluta. Nej.
allra smörja. Oj. Oj, förlåt. Ja, lite lätt. Thank you.
Och spola av, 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 och sp